Vill du leka lite? Det här är lilla Gunpowder. Hon är världens sötaste lilla tjej. Väldigt, väldigt kelig. Väldigt kelig. Det blir lite konstiga färger här. Men hon blir rödguldig. Hon är varm i färgen. Hon har redan nu en väldigt kort och silky päls. Bästa pälsen i hela gruppen. Hon är lite mindre, en liten nätt tjej. Nu tror jag kanske inte att hon blir jätteliten ändå, för hon har stora föräldrar. Och den här mammans bebisar brukar vara lite små ibland, men hon blir nog ingen elefantbengal utan en liten elegant dam. Hon har ett jättevackert huvud med stora, stora fina ögon. Hej, ska du säga hej? Ska du säga hej? Hej! Hej! Titta, leka lite. Här är hennes mamma, darling. Hej, darling. Hon vill också vara med och leka. Hej. Med darling i bild hela tiden, för då syns inte lillan. Hon kallas för Gunsan. Gunpowder. Gunpowder är en tesort. Det är lite roligt här, men de har ett äldre syskon som kallas för Lipton. Och de är båda ganska lika honom, så att det blev lite te-tema på de här bebisarna på G. Så därför heter hon Gunpowder, för vi tyckte också att hon var lite något tuff. Hon skulle ha ett tufft namn. Hoppla, hoppla, hoppla. Hoppla, hoppla. Kom. Där uppe sitter mamma nu. Hej, mamma. Hej, darling. Busan. Okej, busan. Här kommer moster. Oj, det var svåra ljusförhållanden här, men vi har vårt bästa. Jag har varit bästa.